Då ska vi se. Då ska jag visa att den här vinkeln här är 55 grader. Och vinkeln finns där då. Och då säger jag att vinkelsumman. I en fyrhörning. Är 360 grader. Så då har jag den vinkeln. Så 105 grader. Adderat med den vinkeln som är x. Adderat med den vinkeln som är 2x. Adderat med den här vinkeln som är 90 grader. Tillsammans är 360 grader. Så. Jag buntar ihop x:en så får jag 3 stycken x där. Och sen har jag 105 adderat med 90. Så de här är 195 grader. Och det här är lika med 360 grader. Så jag har då att 3 stycken x. Och så subtraherar jag 195 på båda sidor. Så får jag 360 minus 195. Och det ger 165. Lika med 165. Dividerar båda sidorna med 3. Så får jag att x är lika med 165 delat med 3. Och det blir 55. Så här så ser jag att jag har visat att x är lika med 55 grader. Så jag skriver VSV där.